Tjena allesammans, tjena jag tycker att det är väldigt jobbigt att göra den här videon, men det får bli som ett avslut helt enkelt. Det är en kille som hittade en mänskliga kvarlevor i Tyresta. Och jag är riktigt upprörd faktiskt. Jag är riktigt upprörd och ledsen. Över att när jag var ju med i Tyresta med Missing People och letade. Jag tror det var 2, 3 dagar i sträck eller 4 eller 5. Och det var så nära fyndplatsen. Alltså det är helt sjukt. Det är så störande att man varit så nära men ändå liksom inte uppfattat eller fattat det som. För det här är svår terräng, alltså otillgänglig terräng. Det är inte många som går där. Och ja, jag lider verkligen med Dennis Ardens nära och kära. Och han blev alltså 32 år. 31 eller 32. Ingen vet eller någonting sånt. Men det känns väldigt jobbigt. Men samtidigt ändå bra att han hittas så att familjen kan få ett avslut. Det är det viktigaste. Så rip Dennis Arda. Det här är sjukt tråkigt men ja, alltså jag har inga ord att säga. Tyvärr. Det här är sjukaste och tragiskaste jag varit med om i nästan hela mitt liv på riktigt. Att alla kunde ha missat det stället. Alltså, och sen kommer han som är i Tyresta by för första gången. Han bor i Hässelby. Att han bara med slump hittar kroppen. Han var nära att ramla ner själv. På riktigt, han var nära att ramla ner själv. Vad är oddsen på det? Alltså att han går där för första gången och bara ska hemåt. Han hade varit där i flera timmar. Och jag var där i Tyresta för några dagar sedan och försökte leta efter fyndplatsen. Men jag hittade den inte, tyvärr. Jag måste ha varit väldigt nära. Riktigt nära. Men ja, alltså det här är sjukaste någonsin. Det här är legit det sjukaste någonsin jag varit med om i hela mitt liv. Alltså, wow. Jag har absolut inga ord, men. Över 100 dagar och alltså jag har varit med i Missing People och letat i Tyresta, i Huddinge och ja och ja jag vet inte riktigt vad jag ska säga. Jag är helt mållös. Alltså det här känns som typ jordens undergång för min del eller liksom så här att det här är sjukaste chocken. När jag fick se den där bilden som jag fick tillskickad till mig så tänkte jag bara så här, nej, det här kan inte vara sant.